Hej! Jag heter Jan Rugge och jobbar på Nordkalk. Idag ska jag prata om hur man kan lösa lerjordarnas strukturproblem. Jag ska kort gå igenom vad som är, vad är strukturkalk, vad gör strukturkalken i jorden och hur tillämpas strukturkalkningen i praktiken. Man brukar säga att en kedja är så svag som sin svagaste länk och när det gäller lerjordar så är då Ofta utmaningen ligger den på, på vattenhushållningen och, och därmed också näringsämnenas urlakning. Därför ska vi titta lite, lite närmare på det här. Om vi först kikar lite hur många lerjordar vi har i Finland så kan man säga att det är längs med kusten som vi har mest lerjordar. Vi har räknat ut så här väldigt ovetenskapligt att det finns cirka 800 000 hektar lerjordar i Finland som har, har en lerhalt som, som överstiger 15 procent och det är ju på de här då som man bäst får den här strukturkalken att, att bita. Vad vet vi om strukturkalk idag? Nå, det mesta som vi vet har vi egentligen fått från Sverige. Svenska lantbruksuniversitetet har länge forskat i strukturkalkning och, och man har långtgående rön och, och det här undersökning på hur strukturkalken påverkar marken och, och dess dess struktur, speciellt då lerjordens struktur, var, var strukturen då reagerar med lera. Det som vi redan vet från vanlig kalkning är ju det att, att det, det är pH och, och, och biologin, när det här mikroblivet blir aktivare i jorden, maskarna gillar högre pH, svamparna gillar, ogillar högre pH och så vidare och bortåt. Men det som vi ska titta på närmare idag, så de fysikaliska egenskaperna, hur, liksom, hur kan man förbättra markens eller lerjordarnas struktur med, med, det här med strukturkalkning och samtidigt då få en bättre vattengenomsläpplighet och undvika då att de här lerpartiklarna förs iväg ut i vattendragen med, med fosfor med samtidigt. Först, vad är Nordkalk, först och strukturkalk? No, strukturkalken, är en kalkprodukt som man blandar ihop med bränd eller släktkalk. kalk. Alltså man, man har först kalkstensmjöl, alltså kalciumkarbonat som det heter, och så blandar man ihop då kalciumoxid eller, eller släktkalk, kalciumhydroxid. Och av den här brända eller släkta kalken borde det då finnas cirka 15 för att uppnå en, en bra struktureffekt. Ligger man väldigt under 15 procent så kan det vara svårt att uppnå det resultat som man vill ha när man strukturkalkar. Det som vi gör när vi strukturkalkar, att vi sprider ut strukturkalken på åkrarna och den vägen förbättrar lerjordens grönstruktur så att den, den ändras och stabiliseras, vi kommer att gå närmare in på det här lite, vad det egentligen händer där i jorden. Men det minskar också skorpbildningen och därmed också dragmotståndet, vilket då i sin tur leder till att man har mindre bränsleåtgång. Och ytavrinningen minskar i ja och med att vattengenomsläppligheten blir mycket bättre, och den vägen då också släpper ut renare vatten var det inte kommer så mycket, mycket fosfor ut i, i vattendragen. Så alltså det är en stor miljövinst, och det är renare vatten alla vinner på det här, både jordbrukaren och miljön. Så här kan det se ut när man har lyckats med strukturkalkningen. Den var det står lerhalt 50 på den bilden, så där, där har man fått en väldigt fin struktur, en bra vattengenomsläpplighet som håller fosforn och näringsämnena i, i marken när det, när det regnar hårt och lätt att bearbeta. Och sen då den som är okalkad, så ser ni, och ni vet hur det kan se ut på, på våren när man ska försöka söndra en sån här nästan intill omöjlig knallig åker som man får köra över hur många gånger som helst med harven för att få en ordentlig såbädd. Och Det är det som vi ska försöka åtgärda med den här strukturkalken. Vad <hör> händer i jorden när man strukturkalkar? Och det som händer är att man, man tillsätter väldigt mycket lättlösliga kalciumjoner. Det känns som att marken ska torka upp väldigt mycket, men, men vatten finns nog kvar. Men, men de här lerpartiklarnas läge ändrar i förhållande till varandra. Och då bildar det så kallat korthus eller, eller olika aggregat i marken och den vägen binder mindre vatten. Jag brukar säga att om man häller vatten på en tegelsten så vet man ju att det, det rinner åt, åt vänster och höger och det ringer ingenting in i själva tegelstenen, men har man en tvättsvamp och häller vatten genom tvättsvampen så kommer det väldigt stillsamt och kontrollera ut det där vattnet och då också om det skulle vara en jord så skulle det innehålla då, eller hålla kvar då näringsämnena i marken och inte släppa ut dem i vattendragen. Så det som det gör är att det sätter liksom de, här, de här partiklarna i, i annorlunda lägen och sen efter en stund så binder det också den väldigt hårt ihop och då har vi den långsiktiga struktureffekten. Och här kan ni se kontrollglas 1, 2 och 3 är strukturkalkade och sen Fjärde så är inte strukturkalkat och där kan ni ju se då att, att den här vattens turbiditet, alltså den grumligheten, är väldigt mycket, mycket högre där i, i det glaset som, som har nummer fyra. Så det här betyder ju då att, att man har lyckats hålla, hålla jordpartiklarna i, i jorden och vattnet har runnit ut, ett renare vatten. Strukturkalkning, vad är viktigt? Nå, det som är jätteviktigt när man börjar strukturkalka, så det är det för det första att man har då en, en rätt sorts strukturkalk som då innehåller tillräckligt med bränd eller släktkalk. kalk. Och som det står här i sliden också, så rent kalkstensmjöl eller dolomitkalk fungerar inte som strukturkalk. Vanlig kalk förbättrar strukturen nog på, sikt, på lång sikt men, men, och i och med att mikroblivet blir bättre och så vidare, men, men ska vi ha en snabb effekt och en stor effekt i, i lärjorden, så då det då det är strukturkalk som gäller. Och jag har nämnt det här ordet lera flera gånger och det är ju för lerjordar som har över 15 procent och ett stort del i jordartskoden, att det måste finnas tillräckligt med lera för den här strukturkalken att reagera med. Och spridningen ska vara när det är torrt och bra, men det får inte vara för torrt heller och det får inte vara för vått heller. Och det här med den, den saken att göra, att om man, om man Försöka blanda in i allt för torr eller allt för mått mark så lyckas det inte lika bra utan jorden ska helst vara så att man kan bearbeta den inför sådd. Då brukar det fungera, fungera bäst. Och den här inblandningen ska helst ske 48 timmar efter att man har spridit ut den här kalken. Annars reagerar det med luften då så sker det en här så kallad karbonisering. Den återgår tillbaka till kalciumkarbonat, alltså till kalkstensmjöl. Och den här inblandningen bör, bör ske så att man kör med kultivator eller tallriksharv minst två gånger, så att man får en ordentlig inblandning. Tycker man att det inte räcker till så kör man ännu en tredje och kanske en fjärde gång. För det är väldigt viktigt när man en gång investerar i en, sån här, i en sån här strukturkalkning, så, så gör man det sedan ordentligt också, att man får det bra gjort och, och så får man sen effekter för, för lång tid framöver. Och det som det som också är väldigt viktigt, att man, man inte gör det när det är alltför kallt, för att om det är väldigt kallt så reagerar inte den här strukturkacken i marken, utan den, den behöver nog värme. Det finns en, en siffra på plus fyra grader, men, men jag skulle nog föreslå att man har man när, när det är varmare än så. Sen kommer vi till en sån här fråga, att hur stor giva, och, och det rätta? Det riktigt rätta svaret är att ingen vet egentligen hur stor giva, men att för att man ska komma upp till, upp till en, en, en giva på 500 kilo per hektar ren, bränd som så, så bör giva med en sån här blandning då som, som vi har som ligger på ungefär 6 ton och därifrån uppåt. Att på svåra områden kan man, kan man gå upp till 15 ton hektar, men men, men sådär det kan man väl säga att, att desto större strukturproblem, så desto större giva. Det här är något som man lite får för söka själv och, och lite kolla upp, att, att vilken, vilken giva fungerar bäst på mina områden. Det kan också vara bra att ha en nollruta eller en referensruta bredvid för att, för att lite jämföra att, att hur man har lyckats med den här strukturkalkningen. <klipp> Ofta ställda frågor om strukturkalk, nu, vi var ju inne på den här givan här så jag ska inte upprepa den. Sen, sen den här som många funderar på, med vad sprider man strukturkalk? Nu, man kan sprida det med samma spridare som man sprider vanlig kalk med också, alltså fuktig kalk eller torr kalk. Så är det torr kalk, torr så sprider man med det med en torr och är det en fuktig så det är det med, med en fuktig kalkspridare. Och som sagt, när det är varmt och torrt och Överlag så måste man komma ihåg den här, den här tidsgränsen, där, att inom 48 timmar efter spridning, helst, så, helst, eller, helst genast efter spridning, om det är möjligt, så kommer man börja blanda in det, men att det där 48 timmar så, så är ganska bra, så inom den tiden så får vi bästa möjliga resultat. Och Den här strukturkalkylen får man nog via lantbruksaffärer runt om i södra Finland, och vi tillverkar den då i vår fabrik i Tyttyri-Lujo, i Sibbo i, i Vampula-fabriken. Det här är min näst sista slide, och här är lite om kalk, kalkens och strukturkalkens och, och, och Jag har nu satt med rött de här som är kanske mest markanta, och, och strukturkalken höjer då jordens pH samtidigt som man får de andra effekterna och, och där har inte gipsen en pH-höjande effekt, den kan till och med lite ta ner på, på pH också. Mm. Sen har vi förbättrande av markstrukturen, har båda, medan, medan strukturkalkningen har en betydligt längre effekt. Man har i Sverige i forskningarna där hittat effekter ännu efter 40 år av den här strukturkalkningen, så vi talar om tiotals år, medan den här den här gipsen har en, en max på cirka fem år. Och sen har vi ju förstås inga vattendragsbegränsningar med strukturkalken heller som, som den här gipsen har i och med att det finns sulfater. Så här är några sådana som man kan ta i beaktande när man funderar på vilka åtgärder man ska göra på sin åker. Det var allt för mig. Kort kunskap insats om strukturkalkning och jag, jag önskar alla lycka till med vårsådden.